kväll ska jag tala med LaToya som berättar om Nice to see you, som berättar om sin fasansfulla uppväxt. Phil Collins med Genesis, very welcome. Yes. Nice to see you again. Dessutom så hoppas jag att Birgitta Andersson, Dan Ekborg och många andra hinner hit från Stora Teatern där de är just nu. Så har jag varit i USA där det finns skönhetstävlingar även för kvinnor över 60 år. Och så ny för ikväll, Charlie Häckner och de två gamlingarna Kalle Norlén och Göran Everdahl. Och så ska vi prata lite grann om den nya tiden. EG, New Kids on the Block. Det var verkligen en ny upplevelse för mig att intervjua dem. Och så det här med skönhet. För det är ju så att nu kan man liksom göra någonting åt det här med skönhet. Nu för tiden. Det är rätt bra. Jag gav mig ner i tunnelbanan, lite underjordisk journalistik, för att ta reda på vad folk tycker om det här med skönhet. Operationer, tycker du det är bra? Ja, det gillar jag. Jag hade beställt en gång, men jag fick lite förhinder. Det tror jag för vissa. Till exempel vissa då? Ja, vissa damer. Kanske behöver. Men inte vissa herrar? Nej, det tror jag inte. Ja, jag är ju i den åldern nu. Va? Nej, aldrig i livet. Känner man för att lyfta upp rynkorna? Det är ju fel idé. När jag blir gammal, varför inte? Varför ska man gå och se... Jag menar, man blir ju rädd för sig själv om man tittar i spegeln ibland. Ja, det är skillnad om man till exempel har, kan vi säga, fått vårtor som jag till exempel har nu. Nu är du till exempel inne med stora bröst. Är det inte okej då om man gör sig lite större bröst? Nej, det tycker jag inte. Då får man ont i ryggen. Om din tjej kom hem och plötsligt hade fått mycket större och vackrare bröst, skulle du bli glad då? Nej. Varför inte då? Skulle hon ha fan hållit på med. Har hon råd att betala den själv så får hon väl göra det. Men för dig spelar det ingen roll om det är äkta bara. Hon har ju så fina bröst. Det är ingen fall. Men sen hon har ammat då och har slapp. Ja, men hon har ammat två barn. Och hon har klarat det ganska bra tycker jag. Jag vet tjejer som är 18 år som opererar brösten och det tycker jag är lite väl. Det ska jag inte kunna tänka mig. Ska av dem. Okej, tack. Om du får välja på ett par hängiga och sladdiga eller ett par fasta och fina som inte är riktiga, vad väljer du då? Då, ja, då tar jag nog de fasta som inte är äkta. Det tycker jag. Ja, Li, det är ingen tvekan om vem han skulle välja av oss, den här killen. Du menar det? Ja, jag menar det. Ja. Så, det var mina tuttar. Ja, mina. Dina är lite mer äkta än så. Ja, de är mer äkta än att man kan plocka bort dem. Sådär. Ja. Fast så himla äkta är de inte. Nej. Det är någonting sånt här i dem. Jag säger det. Ja. Visste du inte det? Jo då, ja. Jo, det visste jag. Känn. Det stämmer. Berätta. Ja, det känns faktiskt, om man känner, det känns ganska skönt och mjukt. Ja, faktiskt. Fast det kan bli förhårdnade. Har man otur så blir det som tennisbollar efter ett ja, tag. Ja, men det är lite gammal kirurgi och så. Nu har de bra material. Ja. Och så. Berätta varför. Varför var det nödvändigt? För mig? Ja. Jo, du vet att om man gör sina bröst, då får man en liten stämpel på sig. Och det var väldigt viktigt för mig. Förstår du vad jag menar? Nej. Vad är det för stämpel du vill ha? Wow! Men hur var det? Det är inte 100% silikon. De här tuttarna är ju under. Nej, det kändes som om det skulle vara... Jag kände att jag behövde det för mig. Mm. Hur var själva operationen? Det gjorde väldigt ont. Efteråt gör det enormt ont. Hade jag vetat att det gjorde sånt som det gjorde så hade jag nog inte gjort det. Nej. Du är modellmamma, du har alltså ett stall modeller. Gör de mycket såna operationer? Det blir mer och mer vanligt. Om man jämför Amerika så är det då jättevanligt. Mm. Och i Sverige så blir det väl mer och mer vanligt då framåt nu. Den här var så skön. Men du, så här är det. Att när jag var i din ålder, eller sådär 20 så, då... Det där med att man var sexobjekt, det är man ju nästan automatiskt i den åldern. Då var man mer intresserad av att killar skulle liksom titta på en så här och höra vad man sa. Men du verkar vara mer intresserad av att de ska inte höra så mycket vad du säger. Man säger så. Nej, det beror ju på vilken sorts
män man vänder sig till. Mm. Och de killar som kanske då tittar lite extra på grund av min byst. Mm. De är inte jag så jätteintresserad av personligen. Men varför har du gjort dem? För min egen skull. Men om du är ihop med en kille och så är ni tillsammans och sådär. Mm. Och så ligger han och tar dig på tuttarna och blir jätteupphetsad. Ja. Hatar du inte honom då? Känner vad ligger du och klämmer på det här för? Nej. För det är ju jag. Jag menar, om det nu skulle vara så. Du också så här är det ju. Ja, nej, men för mig så är det jag. Ja. Men jag tycker, förr så pratade man så mycket om det här i Kina, hur hemskt det var att flickorna opererade sina fötter och de blev deformerade och sådär. Men det här som du och många andra är inne på nu, det är ju liksom också att deformera sig på sätt och vis. Jag tycker inte att det är att deformera sig, jag tycker att det är att formera sig, om man säger så. Mm. Vad tycker du? Jag tycker du ser jättefin ut, men jag är övertygad om att jag hade tyckt att du såg precis lika fin ut förut. Jo, för sig. Men det är mycket för en själv, att man känner att man är som man själv vill. Och så gick jag upp i vikt och så orkade jag inte banta och så tänkte jag, då följer jag på lite där istället. hur tror du att det kommer bli när du blir äldre då? När du börjar få lite såna här rynkor och lite såna här hakor? Jag menar du då med bysten? Nej, jag menar inte med bysten. Kommer du fortsätta operera dig? Ja, jag skulle inte tveka att lyfta mig. Mm. Nej, det tror jag inte. Det är så viktigt att se ut. Ja, det är mest för en själv, tror jag. Det tror inte jag på. Jo! Jag tycker i alla fall att du är himla modig som har ställt upp. För det är nämligen så här att inför det här programmet så ringde jag runt till väldigt många av våra mest kända och älskade och delvis lyfta ansikten. För att höra om någon av dem ville ställa upp och prata om det här. För att det är ju väldigt vanligt i Sverige faktiskt också. Men Tommy Berggren till exempel, han blev alldeles rosenrasande och sa att han är absolut inte lyft, vilket många har sagt till mig. Det kunde han slå vad på 100 000 på. Han skulle aldrig i sitt liv drömma om att göra något sånt, för att ansiktet är själens spegel och den kan man liksom inte mixtra med. En känd dam sa till mig att alla kvinnor som börjar komma upp i åren och som har såna här jobb måste lyfta sig, för folk vill inte se haker och rynkor och sånt där. Men hon ville inte prata om det, för att det är precis som att dra ner trosorna, sa hon. Hej. Jag kan trollbinda en firmafestpublik i 30 minuter. Om de är packade. De skulle nog tycka om mig om de var nyktra också. Fast det är de ju aldrig. Nu ska jag göra ett trick med den röda duken. Detta har man gjort 1000 gånger i tv säkert. Nu ska jag göra det. Fast jag tänker avslöja det. Gul. Vill ni veta hur det går till? Man har två. Ja, innan jag ställde mig här så tog jag och stoppade in den gula i handen i förväg. Nu gäller det bara att komma ihåg en sak. Visa inte den handen, utan håll den handen stängd. Så öppna aldrig handen, utan håll den stängd. Sen tar ni den röda. Och så drar hon ut den gula. Ja, nej. Löjligt. Här då, Sverige. Okay. So, Latoya, today has been a very tough day for you. Yes, I'm happy you're here. It has been. Thank you. It's Welcome. A pleasure to be here. Okay. Your luggage got lost and everything. Yes, in London, so I feel like nothing, you know, you have nothing with you, no brush, no comb, like nothing. But I'm fine. You look okay, I can tell you. Well, thank you. What's your relation to your family today? Well, my parents, of course, are denying it, and they're embarrassed and ashamed of what went on, actually, in the family. But my brothers and sisters, they won't say yes and they won't say no. They're still in the denial stage, mm-hmm. So that's very understandable. Mm-hmm. But are you friends with them? Yes. Mm-hmm.
We're talking about something that the whole audience doesn't know about, but you have written a book about what happened behind the scenes of the happy and successful Jackson family. What happened? Yes, basically what I did actually was I wrote a book about a story about a family who was abused, and the family happened to be the Jackson family, a very famous family, because I think it's very important to address this issue of abuse and try and put a stop to it. Mm-hmm. That's basically what the book is basically about, what went on in our family. And so much when I was a very abusive family. What happened actually? Well, there were many types of abuse there. There was physical, emotional, and also sexual abuse. And did your father beat you up actually? Well, he would beat everyone. How old everyone. Were you when he beat you up the first time? He never stopped. The first time my father ever did anything to me, ever hit me, beat me, was when I was about, it was in the first grade, actually. Mm-hmm. The why did he beat you up? It was the first grade. Because of my report card. Wasn't good enough? It wasn't good enough for him. The comment that the teacher made, mm-hmm. the teacher said, I didn't speak in school. Mm-hmm. And I didn't speak in school because there was so much abuse around the house. I was afraid. I was afraid to say the wrong thing. So I didn't know you didn't take it out of the house and take it to school. So as if I didn't speak in school at all because of that. But he was just a very violent person. He would take guns and hold it to our heads, pull the trigger, mm-hmm. and laugh and think nothing of it. And laugh? Yes, laugh constantly. Did he actually enjoy hurting you? And yes. I think he found pleasure in it. And how did your mother react? She allowed him to do these things. Why? There were times when she would say, no, Joe, no. What if there's a bullet in the gun? He goes, Kate, I know what I'm doing. Because he's a collector of guns. And he would always just pull it to your head and pull the trigger constantly. He would do this all the time. And he would take matches and burn our toes with it while we were asleep. And, you know, you wake up and your toes are burning. You feel the sensation of burning fire on your toes. And you can't do anything about it because he's your father and you're afraid that he's going to hit you if you say no, stop, or whatever. So you have to sit there and take the pain. You look down and he's laughing. He thinks it's funny. And lots of things he did. Whatever mood he was in, he'd come and take it out on us. Michael had a very bad habit of sucking his finger, you know. My father would get enjoyment out of sticking it in cayenne pepper and making him suck it after that. Okay, now you want to suck your finger here, you suck it. You just constantly dip it in pepper, hot, hot pepper. But how come all these horrible things happened and still you could smile, you could act, you were 9 kids, you were the Jackson 5 famous, yes. happy. How did it go together? That's why I call it a life of a lie that we all lived, because our parents always told us to smile for the camera and pretend as if nothing was wrong. And in America, as you all know, we were sort of like coded as the perfect image of an all-American family. Mm-hmm. And so we had to live up to that reputation no matter what. And we couldn't let people know that there was so much pain and so much torment and brutality that went on behind mm-hmm. the scenes. We all kept it quiet. We all denied it. We never spoke about it. How come you had the courage to speak about it at last? Because I couldn't deal with it any longer. After a while, it begins to, I think, get to your system and eats to you, and you have to speak out, you have to say something. Mm-hmm. I think when you've been sexually abused, this is something that you think about constantly. Mm-hmm. You can never take it out of your mm-hmm. mind. Were you sexually abused? Yes, too? I was. Yes, as well as my sister. Mm-hmm. And it's something you don't forget. You try to forget it. But the abuse continued, it never stopped. Mm-hmm. It stopped when I left home, of course. Mm-hmm. Did no one ever fight back? No. Michael did when he was very, very young, but I think when he got old enough to understand you're not supposed to fight back, that's when he stopped. Mm-hmm. Why doesn't anyone of your siblings support you now when you reveal the truth about your family? Because it's something that you keep quiet. It's a stage that you go through, a denial stage. You have to remember that you're dealing with a dysfunctional mm-hmm. family, and a family like this will not speak out. I didn't speak out. I was asked this question so many times, was there abuse in my family? And I would deny it because I think other people saw through it. Mm-hmm. There are some people at certain companies that work with us, and they saw certain things that happened. But you deny it. You pretend like it didn't happen because you're embarrassed. You're ashamed. Mm-hmm. So you say no. A couple of years ago, you posed in Playboy, and that was a very big thing to do for someone mm-hmm. who was a Jehovah's Witness. Yes. And you really rebelled against your parents. Mm-hmm. And now you did it again. Yes, you I did. You posed again. Yeah. How come? Why did you do it this time? The first time I did it, my mother called me and said, as long as you live, don't you ever, ever do that. I'll never speak to you. Mm-hmm. That was 3 years ago. And I would call her constantly, and she'd hang the phone up in my face.
And I said, that control is still there, still dominating my life, still controlling me, telling me what to do. This was my punishment for posing, not speaking to me. So I said, okay, fine. She's punished me enough. I'm going to do it again to show her I don't care. So you did it just to rebel against your mother? Yes, to let her know. It doesn't matter what you say. You wrote this very, very serious book. Mm. And at the same time, you pose in Playboy and you promote an album, Sexbox. Do you understand that people think that it's all a kind of promotion? Yeah, probably, yes, I can understand that. But it wasn't intended that way, though. The book is the most important thing, of course, that I've done. Because it's an issue to address child abuse, to try to bring an end to it or curb it, to get rid of this problem. However, contractually, I was obligated and obliged to do a record, and the record company had me stop my promotion and come over here and promote my record. So you as don't result, really want to promote your record, you want to promote your book. Well, the record's nice, don't get me wrong. It's a very nice record, I like it very much, but I was in the process of promoting my book and working on the book, but if the company says you have a contract with us and you have promoted, that's what you have. Well, you know about contracts. That's what it's you have to do. It's a very tough business. Yes, you're it's in. Like, why now? But you have to do it. Yes. Your family claims that it's your manager, who is also your husband, who kind of forces you to write this book and to do all these things. No, he has absolutely nothing to do with it. As a matter of fact, he never knew about the abuse. He always assumed. I would always deny it with him. I would always say no, but he always assumed. And other people would tell him, and he would say, tell me the truth. And I would never tell him, no. I think they say that because they were afraid that I would speak the truth, and I would tell about this. And so this is a way to turn the situation around and put it on the manager. Because I think they should approach me more instead of my manager. Why did you marry your husband? Because I had to. Why? Because my parents had kidnap attempts out after me, which I didn't believe, and I couldn't deal with it anymore. After you see the security coming and your parents are right next door to where you live, and they had the van there ready to take you away, and I was told that they were going to do this, and I was told they were going to inject me and all these things. I didn't believe it until it happened, and then it happened again and again. And I was performing one night, and the minute I got off the stage, my manager said, come with me, and I said, where? He says, I'm going to marry you. I said, you can't marry me. I don't even like you. He says, but you must marry me. He says, I have to. I have to protect you. This time when your parents come, I can say, leave my wife alone. This is my wife. You can't touch her. So that's why you're married. When I read the book, I got the impression that you're still a virgin. Are you? That's so personal, isn't it? Well, it's a very, very personal book you've written. But this book is addressed to people who've been abused. But that's a very personal subject. It's something that I don't care to talk about because of my life in the past. But because of your life in the past, one gets the impression that you have big problems with intimate relations with men. You don't want to speak about that. We can go on. Okay. So who do you trust? No one. Not a single person in the world? No, no one. Do you think you will ever trust anyone? I don't know. I've never trusted anyone, and I think it's probably because of my background or the way I was raised. And I don't know, I feel comfortable not trusting anyone. You can't trust anyone. You really can't. If you can't trust your own parents, who can you trust? Maybe you meet somebody really nice who loves you. I hope so. I hope one day I do. I feel so sorry for you, really. No, don't feel so sorry for me. No. But you're not a very happy person, are you? No, but I'm much happier than I used to be. Now that I've written this book and I've gotten it out of my system, I'm much more happier than I used to be. I feel like a human being. I feel free now. I feel like I can breathe and I don't have to live in shame anymore. So it's good for me that I wrote this. It was like therapy for me. And I certainly hope that my brothers and sisters speak out because they will feel a lot better too. Good luck to you, Latoya. Thank you very much. Thank you very much for coming here. You're welcome. Phil Collins och Genesis ska nu sjunga en låt som också right faktiskt handlar your om brother Michael, barn som har blivit utnyttjade. Well, the key to my survival was never in much doubt. The question was how saints trying to find a way out.
Genesis får andas ut lite, ska jag prata några ord med dem om en liten stund. Men först ska jag berätta om New Kids on the Block som var här i Stockholm igår kväll. Ikväll är de i Göteborg. Detta fenomen, det lär tydligen inte ha varit sån hysteri sen Beatles dagar som det är nu inför New Kids on the Block. Jag skulle intervjua dem igår och hade tänkt att prata med bland annat Donny Wahlberg om antirasism. För det är nämligen så att han brukar rekommendera folk att läsa Malcolm X memoarer. Och det tyckte jag var rätt tufft och sådär, så det ville jag gärna tala med honom om samtidigt som vi skulle baka lite grann. Vi skulle göra intervjun klockan 6, klockan 7:30 skulle de börja uppträda på scenen. Klockan blev 7:15, 7:30, 7:20:08 så öppnade jag dörren för att gå därifrån.
Men då mötte jag dem och sen fick jag verkligen reda på att jag levde. Hi guys. Did you shoot me? Hi. Where are we going? You don't know anything about Sweden until you've done this that I'm going to show you now. Welcome, very welcome. Hello! Hello! Can we go? Oh, no. Come on, show us now that you're grown up. You know, some people say that you're very childish, but I don't believe that. You should. apparently, okay? So, welcome. I heard that you recommend people to read the autobiography by Malcolm X. Yeah, I do. It's so a good book. Because it's a great book. Why? What does that have to do with eating gingerbread cookies? Well, we're not talking about gingerbread right now. Yes, we are. What are we talking about? I think it's interesting. Irrelevant. What? Next question. So, this is my cookie. But isn't that true, then, hey, listen, you know, what? This is a mess. But it's new, see? No. Everyone's tired. Look, here's what I feel about it. Everyone's tired of the same old gingerbread cookies. Every year so you make one like an artist. Trees. You gotta just get loose. Now, gingerbread clumps, this is the new trend in the United States. Gingerbread clumps. It's just clumps. Stop that. Now, see, you ruined those ones by the wax. Clumps. Far more interesting to eat. You never know what could be inside. Now, see, by using a clump, you can always stuff some candy in there, or fruitful colors, or even bubble gum for young kids. Hey, listen, suddenly I understand very well why all these very, very young girls like you. Really? Yeah. You know why? Why is that? Because you're extremely childish. Thank you. That's great to know. Well, I think that it's my also... My mother loves me. See, since you want to turn this into an insulting and degrading form, I'd just also like to say that it's very childish and immature and very unprofessional to ask a question totally unto do with cooking when we came here to cook. You did ask me about Malcolm X, and I'm here to cook cookies. I don't understand. I think that's unprofessional. So now we're even. I'm childish, and you're unprofessional. Well, you see, I do this all the time, you know. I interview people while we cook, and mostly people are quite capable of answering questions when they are cooking. Right. I've got a toothbrush ready for you. Yeah. Jag var inne och tittade på konserten också och tänkte hela tiden på vad sjutton är det för någonting som alla tjejer faller för när det gäller de här killarna. Men så insåg jag ju precis vad det är. Jo, det är ju det att de inte står där snällt och svarar på mina pretentiösa frågor om Malcolm X samtidigt som de bakar pepparkakor, utan de kastar ett förkläpp på mamma, va? Så jag tycker faktiskt på sätt och vis att de var gulliga, och det kanske var en dum idé av mig det där. Men man gör sina misstag. Very welcome Phil Collins and Genesis together again after all those years. Has it got anything to do with age? Has what got anything to do with age? Being together again? No, it's got nothing to do with age. No, we just we haven't done an album for 4 years. But we just, you know, we said that we'd do another one, and we liked working together, we liked writing together, so so we did one. Okay. Just to spite everybody. Okay. Det har ingenting att göra med deras ålder att de jobbar ihop igen, utan de tyckte bara att det var kul att göra en skiva ihop igen, så det har de gjort. You sing about abused children. Were you also abused as a child? No. No, I'm very happy to hear. De sjöng om misshandlade barn, men de har alltså inte misshandlade själva. No, the song is actually, it is about abuse. And I suppose it is, yeah. I mean, obviously it's a sort of teenager boy who just doesn't like. He wasn't actually, you don't know if the boy is being abused in the song, actually. It's, it could be his mother. It's just an unhealthy life, yeah. Okay. You know that in America they have a lot of pageants about everything. Mm-hmm. I speak a little in Swedish now, excuse me. Jo, i Amerika så har de ju tävlingar, skönhetstävlingar om allting. Jag ska förresten berätta att de sa alltså att den här sången handlar kanske inte direkt om barnmisshandel, men någon slags misshandel i alla fall. Jo, i Amerika så har de mycket skönhetstävlingar. Det kan vara den vackraste bebisen eller Mr. Pornography eller något sånt där. Och nu har de också börjat med tävlingar för damer över 60 år. Och i Atlantic City så äger varje rum finalen rum. Och då kommer det en kandidat från varje stat dit.
De ska då uppträda med en talang, de ska bli intervjuade av en jury och de ska visa upp sig i aftonklänning. Och jag kom till det hotellet för en tid sedan i Atlantic City, sånt där Donald Trump-hotell som bara är glitter och plast, otroligt kitschigt. Och de här små fina damerna gick omkring med silverdiadem i håret och såna här banderoller som det stod Mrs. Kansas på. Och det var en samling mycket koncentrerade damer som övade sina steg inför finalkvällen. Och då skulle de också visa upp sina minst sagt skiftande talanger. Would you believe I tried out for the dating game and they sent me over to Mission Impossible? Jag fastnar direkt för Mrs. Maryland Gilda Evans. Hon är liten och rultig och gråhårig och osminkad och passar inte alls in i den där amerikanska idealbilden av den perfekta kvinnan. Men hon är istället humoristisk och varm och hon bryr sig verkligen om andra. Hon ägnar hela sin tid åt att hjälpa ensamma gamla hemma i sin församling där hennes man är pastor förresten i Maryland. She was never one to go for herself. So much she was always doing for others, and this is the first time she's really got in it to do something for herself. Tell me about the efforts you've been doing, you know, to get into this. Have you been buying clothes, fixing your hair? I've been going to thrift shops to get clothing. You'd be surprised what you pick up in the thrift shop. Mm-hmm. I got a pair of brand new Naturalizer shoes. I mean, they have never been worn. I paid 60 cents for them. How do you think that people view elderly women in this country? I think years ago people thought when you hit the age of 60 you're in the rocking chair. Not me. You can see by the talent we have here that we're active. And we have much to contribute in society about what we have gone through and how what we have learned. And we love to be able to impart that to other people. Men hur mycket jag än tycker om Mrs. Maryland så tror jag inte att hon har en chans i den här tävlingen. Nej, om jag ser lite krasst på det hela så tror jag betydligt mer på en sån som Mrs. Alabama, Johnny Lewis. Hon är vacker på det där amerikanska sättet. Hon är perfekt målad, hon har lagt ner en förmögenhet på sina kläder och så har hon det där amerikanska psyket. Hon är där för att vinna. Okej, okay. Gone down. Thank you. Thank you. Would you be kind enough to tell us a little bit about yourself? I have a business. I have a beauty salon. I work with senior adults in my church. I direct the senior adult Sunday school department and also the senior adult choir and love life. Have a family, have four children, six grandchildren, and a wonderful husband. You're all supposed to be over 60, but you look so incredibly young to me. Is it all natural? It's just God-given. I haven't done a thing. Even the white hair is just natural. And one of the grandsons said, Grandmother, I think I got my good looks from you. I thought that was so sweet. She's got the look. She's got the look. She's got the look. She's got the look. What in the world can make a brown-eyed girl so blue? She's got the look. What in the world can make a brown-eyed girl turn blue?
Nu börjar det hetta till i omklädningsrummet. 15 minutes to go now. How are you feeling? I know it. I'm feeling great. I feel like a queen. I made it. Nu ska de 10 finalisterna väljas ut. Johnny, how are you? I'm excited. I'm ecstatic. I can't believe it. It's wonderful. I prayed for this, but I didn't know. I hoped it would happen. And it has, and I can't. Now I'm going for number one. Uh-huh. I hope. Oh, that'd be great. You didn't go to the final. No, it's off. It's great. I'm still here. Och tur är det, för det är nämligen ett annat pris som ska delas ut också. The contestants have voted for the one contestant that has extended herself to be a support and friend to all. The Miss Congeniality Award goes to Sheldon Gilbert. Our third runner-up is Alabama, Johnny Lewis. Och Mrs. Alabama nådde alltså inte riktigt ända fram. And the moment I've been waiting for, and I'm sure the moment we've all been waiting for. Ladies and gentlemen, Miss Senior America, 1991. Miss Nevada, Lori Hargrave. Gjorde istället Miss Nevada, Lori Hargrave. En kvinna som alltid drömt om att få stå på scen som skådespelerska och som arbetat som påkläderska åt Shirley MacLaine i många år. Actually, I would love to have had the top honor, but that's all right. I'm still a winner. And my family thinks I'm a winner. My friends think I am, and God knows I am, and that's what matters. Patrick, thank you very much. My pleasure. Are you proud of your wife? Oh, well, I've always been proud of her. I need a tissue. Been. You won the prize for congeniality. Yes, yes, I did. What do you think about that? I think that's great. That's part of my life and loving people. Oh, my God, it's the thrill of a lifetime. You're holding my hands, it hurts. I'm sorry. Like I say, it's just like a dream. I wish my mother and my father and my sister and my brother could be here to see, because this was, well, one of their dreams, to see their daughter and their sister, you know, an actress. And although I'm not actually an actress, but I am Miss Senior America, and I did it through acting, and I just hope that they know up there. Ja, välkomna Dan Ekborg och Birgitta Andersson. Ni hann hit. Jag är oerhört lycklig över att åtminstone det fungerade ikväll.
Är det här någonting för Sverige, Birgitta? Kan du tänka dig om ett antal år och ställa upp med en sån här tävling? Ja, jag blev riktigt rörd när jag såg det här. Mm. Och man är ju snart där. Jag också. Nu ska jag avbryta här. Det här är inte alls så, för att det är ju omvända världen. För 20 år sedan så var du en gammal tersätskan, men nu är du Sveriges vackraste 20-åring. Ja, det ligger mycket. Hur kan du hålla dig så ung? Vill du veta? Ja, på riktigt. Ja, för det första är jag väldigt barnslig. Ja, jag med. Och fåfäng är jag. Ja. Och sen, jaså. Inte så mycket. Jo, det är jag, och det skäms jag inte för längre. Och det är skönt att man kan skylla på att för mitt arbete så måste jag se ut så och så. Men jag, för mig betyder det väldigt mycket, har jag kommit på. Och det är lite, ja, det är jag inte så glad för. Men det, jag jobbar för det, va? Mm. Hur jobbar du? Till exempel? Ja, som jag sa till dig, halva dagen är jag väldigt sund. Mm. Och sen så röker jag och dricker. Nej, vad säger jag? Jo, men jag menar, det fungerar så faktiskt. Så det är receptet, bara det. Någonting annat. Något magiskt måste det vara också. Ja. Laser. Laser? Ja. Det var nytt. Alltså, det har nästan förändrat mitt liv. Ja. Laser? Ja. Vad innebär det? Jag har gått 1,5 år snart. Jag gick dit för en skada jag hade i ryggen eller någonting som jag hade dragits med många år och trodde liksom det skulle jag få ha, va. Och efter 4 behandlingar så gick det bort, och så började vi prata om ansikte och att det började hänga liksom så här, och då så gick hon över med laserpistol. Pistol. Nej, jag vet inte hur det är. Hon trycker och det är alltså ett ultraljus. Och jag har inte varit sjuk på hela tiden på de här 1,5 år, för det är alltså immunförsvaret stärks. Mm. Och min gamla mamma som är över 80 år hade så ont i knät, hon var uppe här för 3 månader sedan. Mm. Och hon fick en kvarts behandling och har inte haft ont. Nej, men det är underbart. Är inte TV3 och TV4. Får man inte göra reklam? Dan, säg något elakt om laser fort. Om laser? Ja, jag vet inte. Jag har varit där en gång, men det vill jag farligt, inte tala va? Om, för det är så pinsamt. Ja, yes. Vad var det då? Men jag tog bort något sånt här konstigt som man hade. Och det gick bort? Och det gick bort! Ja. Det är lite rosace här, bara för det. Ja. Birgitta, du arbetade förut ihop med Lars Ekborg. Nu arbetar du ihop med Dan Ekborg. Vem är bäst? Säg snällt nu. Jag har sagt till Dan att nu får han sluta att tjata om sin pappa. För nu tycker jag att han är väl så bra. Om inte jag hörde alldeles fel så har du till och med sagt att han är bättre. Bredare. Ja. Jag sjunger ju så fint också. Men du sjunger faktiskt. Ja, det kommer sen. Ska få höra snart. Sen kommer det ditt av det. Nej, men jag är väldigt nöjd att överhuvudtaget bli jämförd. Med någon? Så skojigt. Men jag trodde att du rätt så bra hade klarat av det här med pappa nu. Men ändå så har jag förstått att du är helt fruktansvärd inför varje ny sak du ska göra. Det ska gå så dåligt och det ska bli så hemskt. Gå så dåligt, det tycker jag inte. Du tror att det ska göra det? Jo, men det tror jag jämt. Jag vet inte, det är hysteriskt. Men det tror jag är nedärvt. Pappa var likadan. Han bara gick ut och slog huvudet i väggen. Även fast folk stod och skrek bravo, och så gick han ut och bankade huvudet i väggen och sa liksom att det här är värdelöst. Jag är fruktansvärt dålig. Det är bara generna. Ja, jag vet inte vad det beror på. Det verkar ju idiotiskt. Men jag får väl gå till någon sån här... Laser. Lasernisse. Lasernisse, vad heter det? Vi var glad och positiv. Ja, det är det. Det är ju jättefint. Men annars så tänkte jag på det, att det är väldigt lustigt, för att du kommer då från teater, pappa och släkt och så. Och du kommer från en mamma och pappa som tyckte det var så skamligt och hemskt med teater, så de ville inte veta av det nästan när du började med det. Vilket är liksom bäst, eller vad ska man säga? Men det har jag tänkt på, att de som jobbar på teater kommer ifrån så många... konstiga, inte konstiga, men olika håll, va? Det är ju inte bara skådespelarbarn som blir skådespelare, utan det kan ju komma ifrån. Mina föräldrar har inte haft någonting så långt tillbaka jag vet med skådespeleri eller konst överhuvudtaget. Nej.
Men du hade liksom ingen backning hemifrån direkt, men det kanske inte du heller. Jag hade ingen backning, nej. Det kan jag inte påstå att jag. Du har slagit dig för mamma. Ja, det är ganska, jag är faktiskt ganska stolt över, måste jag säga. Jag tycker du gör det väldigt bra. Ni ska snart få visa prov på det båda två. Vad det är ni gör för någonting nu för tiden på Stora Teatern här i Stockholm. Vet ni vad en sexlåda är? Vad låt? Sexlåda. Man på göteborgska. Ja, man kan säga att det finns en här. Åtminstone så vet Latoya precis vad det är. Så hon, om ni lyssnar nu så får ni höra. Jag gillar sånt. Lådor. Riktig sexlåda det. Ja, er ska jag inte slippa i år heller. Nej. Kalle och Göran, vad är det för teori ni ska pracka på mig nu? Det är mer en fråga, jag ska ställa en personlig fråga. Tror du på EG? Jag svarar i princip aldrig på frågor. Ja, men det är faktiskt inte så konstig fråga idag, för EG förvandlas från ekonomisk union till en ren religion. Det handlar inte längre om
gemensam standard för potatisodling och såna här jordnära saker, utan det handlar om det nya Jerusalem. Ja, det är den här frälsningsstämningen. De här EG-anhängarna, de målar upp ett drömrike som flödar av mjölk och honung och en gemensam valuta. Ja, till och med Ingvar Carlsson konverterade till den rätta läran. Fort gick det också. En av dem var en mot och nästa var en för. Ja, det var precis som i Bibeln när Paulus åkte till Damaskus och plötsligt såg ljuset. Fast det var inte precis Guds ängel som sa åt Ingvar vad han skulle göra. Nej, det var Carl Bildt. Och opinionssiffrorna. Ja, men EG har blivit det nya himmelriket som det nästan har blivit ofint att ifrågasätta. Gud nåde den som vågar till exempel fråga hur kommer det att gå med allemansrätten? Du ska icke hävda. Ja, det finns så. Nej, men det här handlar inte om att vara för eller mot EG. Det som är så fjantigt är bara det här naiva övertron på vad som kommer att hända. Folk tror ju att så fort vi går med så kommer vi bli öppna, varma, få ett kontinentalt kaféliv och dansa karneval på gatan. Men det är ju så. Allt kommer bli roligare på gatan. Ja, vi får se hur kontinentalt det blir i Kiruna en blåsig januari kväll. Jag undrar, jag menar, kommer folk att sitta och bryta baguette, dansa flamenco utanför Domus? Och en annan sak som folk har fått för sig att det största som har hänt i EGs historia är att Sverige går med. Ja, lite pinsamt. Och snuset. Ja. Och snuset icke minst. Jag menar, vem vet vad snus är? Man behöver bara åka ner till Frankrike så vet de inte vad Sverige är. Sved, det betyder mocka. I am a svin betyder jag är en kolrot. Det är... Va? Ja. Vet du om att på alla våra ambassader överallt i världen så finns det någon stackare som har den enda uppgiften att hålla reda på vad utlänningarna se hur utlänningarna ser på Sverige. Mm. Problemet är bara det att inga utlänningar ser på Sverige. Ja, de har någon sån här, de har någon sån här diffus uppfattning om isbjörnar som har sex med Lena Nyman och sen begår självmord. Eller att Olof Palme sjöng i ABBA. Ja, men, det minsta man kan begära tycker vi är att Carl Bildt åker ner till Bryssel och förklarar vad Sverige är för någonting. Mm. Sviden. Ja, och vi kan hjälpa till för vi har faktiskt gjort en reklamfilm som presenterar Sviden för det övriga Europa. La Suède, 12 points. Hello Europe. Bonjour l'Europe. Guten Tag Europa. This is Sweden i tiden. Sweden, ett land med underskön natur. Das Wunderbaum. En modern industrination. Ett land i samförstånd. En demokrati som höjer kungen till skyarna. Små 14 dagar i den här stora. Var du 17? 17. Ja, 17. Svensk design är redan världsberömd. Så har jag den här skärpen till, eller den blåa skärpen, eller den röda skärpen. Tolerans är viktigt för alla i EG. I Sweden är det ett sätt att leva. Vi har lång tradition av värme och öppenhet mot främlingar. Är vi otroligt nedskräpat kring en flyktingförläggning? Vi ska inte ha den här nedskräpningen. Vi ska inte ha det här att de springer på andra tomter och sätter sig och kackar. Sverige behöver flera sådana här hjältar. Vad är det då som lockar alla till Sweden? Vi har fyra årstider. Vi har... Ja, vi har så himla mycket att ge och det vet ni också. Vi har naturen och allting, det är så mycket va. Och vi vet ju alla vad Sweden är mest känd för utomlands. Sex. Ja, men lägg den ner. Vi hinner inte. Jo. Och så vänder vi på kroppen och ser samma sak 10 gånger där va. Lycka till. Vi är 17. Men Sweden är också kultur. Här några internationellt kända poeter. En hungrig nekrofil. Steg ur sin bil, började leta efter något att beta och någon grav. Jag har helt glömt bort sockerbitarna som ligger där nere på botten och får lungorna fyllda av svart kaffe. De dör bara för att ge mig njutning. Vi är 17. Det här är vår nya statsminister. Efter valet står Sweden inför en ny epok, Bildtiden. Das Bildzeitung. Jag misstänker att vi nu står inför en längre period av spel och fiffel med författningen. Vi går mot en chock. Och visst är det spännande med nya friska vindar i politiken. Men Sweden har ännu mer att bjuda. Vårt dagliga snus. Vårt dagliga rus.
Midsommar är vår största högtid. En glad familjefest. Välkomna. Sviden, om hunden själv får välja. Carl Einar Tekne. Ingenting annat. Nej. Vad är EG? EG. Tror du på EG? Oj. Ja, gemenskap är ju alltid bra. Alltså. Ja, det är väldigt vackert. Gemenskapen är bra. Det behöver vi angre. Ska vi ha gemenskap? Ja. Varför är du här då? För att underlätta för dig, överraska dig och ställa dig så att du kommer av dig. Nej. Ja, tack. Du har redan lyckats med. Mm. Nej, jag är här för att trolla lite. Ja, men det hade jag hoppats på. Vill du se någonting? Ja. Mm. Vänta då. Ska vi se. Apropå silikon då, eller? Ja, nej. Vi ska typ... Jag har en till, två. Mm-hmm. Så, eller nej. Detta är då Bongo. Ja. Detta är Britta. Mm. De gillar varandra. Om du fick bestämma vem du skulle hålla, Bongo eller Britta, vem skulle du välja då om du fick bestämma Bongo själv? Varför det? För det är en kille. Hur ser du det? Mm, jag hör det. Nej, jag kan säga det ser man där då. Fast okay. Tänk inte på det. Okay, jag tänker på det. Men det där är Britta, henne vill jag inte hålla. Alltså, det var Britta, eller det kanske är någonting mitt emellan. Mm. Vi gör så här. Har du ditt handen? Ja. Då tar jag och Britta. Så får du hålla. Håll stenhårt, öppna tänderna för att jag säger utan släpp mitt finger bara. Och så ut. Därför jag kommer nu försöka ta Bongo ifrån dig utan att du märker. Så måste kan hålla. Inte. Jo, du måste hålla jättehårt. Mm. Mm. Nu kommer jag avslöja det, för det kan du inte. Nej, men öppna tanden, bara. Håll jättehårt. Annars kör motorsåg och sånt. Ja. Jag tar ut den osynligt. Håll hårt. Jag ska bara ställa en fråga. Är Bongo kvar? Ja. Vi gör det en gång till. Kolla in här knä. Från Angeri. Bongo är hård. Är Bongo kvar? Är den kvar? Öppna henne. Vad fan kom Britta in då? Ni ser, vi har inte repeterat detta. Blir du förvånad? Nej, jag blev väldigt förvånad. Jag tänkte verkligen avslöja det. Både Bongo och Britta. Ja, nu är båda där. Ja, inte där. Nu kommer jag få Bongo och Britta klättra längst upp på handen och snurra tre varv runt din hals och sen hoppa tillbaka in i handen. Tror du att detta är möjligt? Nej. Pass på, det redan hänt. Kände du det? Kicklar det? Eller, ja. Vänta förresten. Vet du vad som händer om man stoppar in Bongo och Britta i en trång hand och det är fuktigt? Ja. Och det de pluppar ut. Lördag. De får idé. Öppna handen. Öppna handen. De får barn. Har du problem?
Är du svart och lätt extrem, blir du blek och vacker när vi går ner. Har du ont om mat, plantera en tomat. Även Sverige får ju medelhavslig mat. Vi sa gå med, gå med i EG. Vi tittar ändå mer på MTV än Sosa Café. Låt oss lämna det som ändå är fast fel. Vi byter gärna ATP mot DVD. Barnuppfostran med Mel Gibson. Jag har varit i Frankrike och gjort ett reportage om otrohet. Carl Lidbom är gäst i studion. Och Patrick Bruel som är så stor i Frankrike och härlig så det går inte att beskriva. Dessutom Pugh Rogefeldt och en överraskning. Flera förresten.